Det här är Gudmar Söderin. Han byggde sitt drömboende på 12 kvadratmeter för snart 5 år sedan. När vagnen var klar drogs den till utkanten av en skog strax utanför Åre. Här är köket. Det funkar som vanligt. Gasspis. Det finns inget rinnande vatten hos Gudmar. Däremot en mekanisk pump under diskbänken. Det finns heller ingen kyl. Men skafferiet håller varorna kalla, särskilt om vintern. Där kan man reglera temperaturen genom att släppa in lite mer kallt. Inte helt förvånande jobbar Gudmar som snickare. Men inte mer än man behöver för att få ihop till den egentliga enda boendekostnaden. Markhyran på 250 kronor i månaden.